På Tantogatan 61 driver jag praktik sedan 1994. Jag har långa relationer med många av mina kunder och jag vet att just kontinuiteten och därmed också min kunskap om patientens tänder är uppskattad. I många år arbetade jag som akuttandläkare i landstingets regi. Jag har även varit volontärtandläkare på Seychellerna. Det var en lärorik tid där jag fick perspektiv på vikten av god tandvård. Seychellerna var en fantastisk erfarenhet, men jag är glad att jag nu för tiden har helt andra resurser att ta hand om dig som patient. Hej, jag heter Frida Nilsson och jag gillar att vara på tandläkaren för att det känns så fräscht när man har varit där och sen så jag skrattar alltid när man får sina tänder putsade. Och så tycker jag att det är så skönt efteråt. Det är mig du först kommer i kontakt med, antingen via telefon eller när du kommer hit. Jag arbetar för att du ska trivas och känna dig trygg här hos oss. Vi börjar gå hos Marie med vår dotter och det har slutat med att vi går hit allihopa i familjen. Vi är väldigt nöjda med Marie och hon är framförallt fantastisk med Frida. Så hon är allt annat än rädd för att gå till tandläkaren. Min förebyggande vård ger dig en frisk och fräsch mun och en bra grund för din egen tandvård. Jag har varit patient hos Marie i många år. Och även min familj, mina barn och mina barnbarn. Jag går gärna till Marie. Jag tycker hon är, enligt min bedömning, en skicklig tandläkare. Vårt arbete handlar om att göra dina tänder friskare och starkare. Vi har faktiskt varit så framgångsrika med detta att vi nu har möjlighet att ta emot fler kunder. Välkommen att ringa och boka tid.